Spiele probiert, sie auf das alte See zu erwischen. Det gör inte jag heller när jag räcker. Fann inte du vägen? Fan, vi får se. Jag dog. Sniper på berget, mitt nog. Han var där inne. Spanar du där uppe? Ser du något flyga ner eller? Inte. Träffade min granat precis jämte dig nu. Är du uppe i toppen? Ja, längst upp. Nere. En tank här inne. Här då. Ah, han skulle precis... Han stod ju för fan och reparerade. Ja, du. Vart är tanken? Här är han. Ja, du. Enemy 80, I repeat 80.
Hur mycket utrymme har du att räcka på dem? 200 gig. Nej, mer. 300. Externa eller? Nej. För i helvete. Du dog. Fan, lever du? En tank till vänster. Eller? Nej. Kanske så den trasiga jävla. Jag hoppar ut och reparerar. Ja, de var bakom oss ju. Fick du honom? Jag dog. Han rassade mig. Och han inte rassade. Så, vi kan. Bakom.
Nej, jag gick inte. Jävla tornet.